Söndagen den 4 februari inträffade en bilolycka vid en järnvägsövergång strax öster om Skurup. Det var precis här som en personbil körde in i ett förbipassande tåg under söndagsförmiddagen för lite över ett dygn sedan. Alltså. Och tåget som var på väg från Skurup station mot Rydsgård i den där riktningen körde förbi i full fart, och personbilen fick inte stopp när bommen hade fallit ner utan rammade rakt in i sidan på tåget. Det blev faktiskt inga personskador av den händelsen, men det ger ändå en varning om vad som kan hända så här års. Lennart Helsing jobbar på Trafikverket och han säger att den här typen av olyckor är ganska ovanliga. Och det gäller både sommar- och vintertid. Det är relativt få olyckor, och de olyckorna är ofta relaterade av att du har kört och inte sett tåget. Om du trots allt skulle hamna på spåren mellan bommarna med din bil, så finns det bara en sak att göra. Den första reflexen bör vara kör därifrån. Du kan alltid köra genom bommar. De är och ska vara en vek konstruktion som viker sig när du så att säga kör iväg. Va? Så att det är väl det man kan göra. I det här fallet tror jag till och med att det kan, på den beskrivning jag fick, kan det vara så att en bil har glidit ner mot spåret när tåget redan finns där. Och då är man ju liksom rätt chanslös. Va?